Välkommen till min Halloween-vecka. Oj. Den här blev så konstig. Åh, den luktar asäckligt. Nej! Hej, idag hade jag tänkt att vi ska baka och göra en Halloween-drink i ett. För idag så ska vi använda oss av dessa som jag köpte på Panduro. Och då ska man kunna göra såna här coola klubbor och lägga i drinkar. Så vi ska göra såna här klubbor bara och så kommer vi lägga dem i drinkar. Och då hade jag tänkt att vi ska testa att baka såna här klubbor. Och det enda man får med är såna här formar som är till då. Så här har vi själva formarna. Om vi tar bort den här tror jag. Så. Sådär. Här har vi själva formarna. Som vi ska använda oss av. Innan vi använder dem så ska jag gå och diska dem. Så jag ska gå och diska dem nu. Och sen förflyttar vi oss direkt till köket. Nu står vi här då i köket. Och jag har diskat den här så den ska bara torka lite. Och jag tänkte att vi ska börja med att smälta lite choklad. För vi kommer behöva choklad när vi gör detta. Så jag har köpt lite choklad här. Och det spelar ingen roll vilken choklad. Utan jag bara har köpt någon choklad. Så jag kommer att hälla i ungefär. Jag tror att jag börjar med halva och sen så får jag ta en gång till hellre än att vi smälter för mycket. Så jag delar den på mitten och så kommer jag dela den i ganska små bitar och lägga den i skålen så ska vi smälta den. Och jag kommer välja att smälta den i mikro. Man kan smälta på spisen i vattenbad också, men jag tycker det är lättast att smälta i mikro. Och när jag gör det så tycker jag faktiskt att det brukar bli ganska bra. Så därför nöjer jag mig med att göra det. Så det börjar vi med. Nu har jag smält chokladen. Här är den. Den är alldeles smält. Och jag har ingen aning om hur det här kommer gå. Men vi får bara testa oss fram. Jag tänkte börja med att hälla i choklad här i mitten på ena. För då ska det bli som själva pupillen i ögat. Så vi börjar med det här. Ska vi se om det här kommer gå nog bra. Okej, jag lyckades få i en liten prick här i alla fall. Så ska vi se, jag tänker att jag sänker ner er så ni får se vad jag gör. Jag har kvar den här bilden så att jag kan titta på den. Och nu tänkte jag ta lite röd färg så som det är där. Men jag vet inte riktigt hur det här kommer gå, men det får vi bara se. Så nu ska jag försöka fylla i så som det här mönstret. Jag tror inte ni kan se det och så, men det är ett mönster här i. Så jag ska försöka fylla i det. Så att det ser ut som ett öga. Så. Nu ser det då ut så här. Ni ser att jag försökt fylla i själva mönstret som är här. Jag hoppas ni kan se det. Och nu tänkte jag bara att vi ska fylla på med helt vanlig choklad runt om tror jag. Eller ska vi ta, nej. Vi tar lite blått kanske. Vi tar lite blått. Så vi tar lite blått här runt om så tänkte jag. Och sedan så fyller jag i med choklad. Det ser inte jättebra ut från den här sidan. Men helt okej med tanke på att det ska vara jag som har gjort det. Så nu fyller vi på med lite choklad i. Jag har nyss upptäckt att jag har glömt att sätta pinnar i den här. Jag får nog springa iväg och se vart vi har såna pinnar. Det enda jag hittade var att vi hade glasspinnar, så jag tar glasspinnar och sticker i här. Ska vi se. Det var kanske inte det bästa, men det var det vi hade. Eller jag hade. Så, vi får hoppas att det funkar också. Nu ska jag fortsätta och jag ska hälla i lite. När vi tar den här gula färgen. Så jag börjar med att fylla i själva den här pupillen i ögat med den här gula. Sen tar jag den blå tar vi. Nej, det gör vi inte för då kommer det bli värsta gröna fläcken. Vi tar den röda här. Och sen tar vi den blå här. Hur ser den ut? Ah, den här ser mycket bättre ut. Jag kan inte vända på den så att ni får se nu. Men ni får se efteråt. Jag tycker att den ser ganska bra ut inuti faktiskt. Vi kan zooma in lite till så att ni får se lite lättare. Här kanske ni ser lite bättre hur det ser ut.
Och nu ska jag fylla på med choklad. Och pinnen. Pinnen får vi inte glömma. Sådär, det ser faktiskt riktigt bra ut. Men nu behöver jag smälta lite mer choklad, för chokladen tog faktiskt helt slut. Nu har jag smält lite mer choklad här, så då kan vi ta och fortsätta. Så nu tänkte jag att själva den här i mitten här ska vara röd. Så. Och så tar vi lite... Vi tar en blå ring här runt om. Så. Och så tar vi gult i själva ögonmönstret typ. Kan det hända att det blir lite grönt, men då får det bli det också. Jag vill gärna vänta lite med att den gula ska få stelna lite grann innan jag fortsätter där, känner jag. Så jag börjar direkt här på den andra. Och då tar jag gult i mitten på ögat. Lite grann så. Och så tänkte jag att jag tar blått i själva pupillen också. Så ska jag blanda ihop det så det blir grönt. Vi kan blanda med en sån här pinne. Och så tar vi en röd cirkel runt om. Och sen kan vi ta lite gult. Sådär, jag vill låta den stelna lite också eftersom jag har så pass mycket gult i den. Och jag vet inte riktigt, den är ganska lös jämfört med den andra nämligen. Så vi går över till nästa här och då tar vi lite choklad först i själva pupillen. Tar jag en blå cirkel? Nej, det gör jag inte. Jag skojar bara. Jag tar en gul. Och så tar jag blått nu. Den kan vi fylla på med choklad direkt. Sådär. Jag vet inte om jag vågar fylla på de här än, men vi testar och fyller på det här också. Med choklad. Så, och så gör vi bara en i helt vanlig choklad och utan pinne. För nu tog mina pinnar slut faktiskt. Så vi gör den som bara ett litet öga. Utan pinne i ren choklad. Nu är det helt klart. Och för att det fortare ska stelna så tänker jag sätta in den i frysen. Nu har de varit inne i frysen i ungefär 10 minuter och jag tror att de är klara. Jag tänkte att vi ska ta ut en och testa. Vi börjar med den här som inte har någon pinne. Så vi får se. För jag vet inte om de är frysta hela vägen. Eller om det bara är det yttersta. Men det ser ut som att de är frysta hela vägen. Eller frysta, att de har stelnat hela vägen. Men gud. Det var ju omöjligt. Okej, vi testar den med pinnen då. Den här första blev ju inte så fin som jag gjorde. Men gud. Hur är det meningen att man ska få ut dem? Det är helt omöjligt. Med pinnen. Drar de upp det på bilden. Åh! Oj! Okej. Själva gelén har inte stelnat. Det är bara chokladen. Oj. Den här blev så konstig när jag drog upp den. Jag vet inte om du vill fokusera, men ser ni? Alltså, det var ju första jag gjorde, så den blev väldigt kladdig. Och jag tror inte det är riktigt stelnat klart. Jag lägger faktiskt ner den här igen och så stoppar vi in det i frysen. Ett bra tag till. Nu har de varit inne i frysen väldigt länge. Så jag hoppas att de ska gå och ta ut nu. Och vara helt frysta. Jag tror till och med att de är frysta. Och inte bara stelnade. Men jag tycker inte det gör så det jättemycket. Så vi ska försöka få ur den nu. Se. Oj. Alltså så här blir det. Jag vet inte om jag har använt fel produkter, för den stelnar inte ens i frysen. Det hade jag räknat med att det skulle göra.
Jag fortsätter och plockar upp och ser hur de andra är. Nej. För jag har nämligen inte tid att vänta mer för jag ska iväg. Men så de blir så här. De blir lite kladdiga. Men chokladen är ju helt frusen till och med. Så det är ju jättetråkigt för jag vet inte vad man ska använda för typ färg och grejer då. För detta som jag hade var det enda som fanns i affären här där jag bor. Nämligen. Men det får väl bli så här. Man skulle behöva något sånt stenad bättre. Jag vet inte ens om den här kommer gå för upp överhuvudtaget, men vi får försöka. Jo, där gick den. Ja, den blev lite bättre om man använde bara choklad. Då vet vi det. Nästa gång använda bara choklad. För den som är bara choklad blev så här. De andra blev så här. Min kamera vill inte fokusera alltså. Den har så dåligt fokus på små saker. Så jag vet inte riktigt hur jag ska visa er. Men jättekladdiga. Men jag tänker att vi ska ändå lägga ner dem i en drink för det funkar väl också, det är bara att de ser väldigt kladdiga ut. Jag hade bara 3 stycken glas, men jag tänkte att då gör vi 3 stycken här. Och jag har valt att köpa Loka Crush Hallon, för den är röd, vilket typ symboliserar lite så här blod. Så jag tänkte att den här blev väldigt bra, och den är och lite nyttigare än läsk, så jag tänkte att den blir nog jättebra. Och så är den ganska ljusröd som man ser igenom på klubborna. Så jag fyller i lite här. Lite här. Lite här. Jag vill inte fylla helt fullt för det kommer nog stiga lite när jag lägger i själva klubborna tror jag. Lägger ner den. Så tar vi den här. Och lägger ner den. Och så tar vi den här. Vi ska bara göra så. Och lägger ner den. Ja. Det blev väl lite läskig Halloween-drink i alla fall. Så här blev det. Det kanske inte blev så där superbra. Men man ska nog ha andra färger i än vad jag hade tror jag. Men det här var allt för den här videon. Så jag hoppas ni har gillat den. Så ses vi i nästa video igen. Hej då!